Och tack till alla er som är här på plats och är intresserade och nyfikna på Oncopeptides. Och förstås till alla er som lyssnar på livesändningen. Mitt namn är som sagt Sofia Higis och jag är VD för Oncopeptides. Jag kommer gå igenom lite kort om bolaget, hur vi fokuserar just nu kring vår potential och vår produkt och vad vi ser framöver för bolaget. Oncopeptides är ett litet biotechbolag med fokus på både forskning, utveckling men framförallt kommersialisering just nu. Och vi är fokuserade på mediciner för svårbehandlade tumörsjukdomar. Och det kommer jag att prata mycket mer om. Bolaget grundades 2000. Vi listades på Nasdaq 2017. Och vi är idag 75 personer som är stolta, glada och väldigt engagerade i att göra Oncopeptides till ett värdeskapande bolag. Vi sitter främst här i Sverige fortsatt. Vi har ett huvudkontor i Stockholm. Vi har en forskningsenhet i Solna, nära Karolinska. Och vi bygger organisation ute i Europa där vi just nu har påbörjat försäljningen av vår första produkt. Vi har ett fullt godkännande, ett fullt regulatoriskt godkännande för vår första produkt Pepaxti i Europa. Men vi har också en pipeline som jag kommer nämna kort om. Men om vi tittar på Europa så är det så att vi har ett godkännande för en obotlig sjukdom. Det är en blodcancersjukdom som heter multipelt myelom. Och en växande möjlighet med nuvarande marknadspotential på runt 1,5 miljard svenska kronor. Multipelt myelom finns det ett väldigt stort behov för patienter som behöver behandling i senare linjer. Och det är där vi har vårt fulla godkännande. Vi har börjat vår lansering där vi har börjat sälja i Tyskland. Vi säljer till individuella patienter i Grekland. Och vi arbetar hårt för att komma in på andra marknader där vi just nu håller på med vår market access-process, det vill säga förhandla pris med olika myndigheter. Och jag kommer ge er en bild över hur vår Europakarta ser ut. Vi har patent till 2037, vilket innebär att vi har god tid på oss att skapa stort värde både för patienter men såklart också för våra aktieägare. Och vi ser fram emot en möjlighet till en mycket lönsam verksamhet från år 2026 då vi räknar med att bli just lönsamma. Och då räknar vi på att sälja för runt 400 miljoner kronor. Vi har precis bara satt ett frö till den försäljningen nu och jag kommer gå igenom planen för hur vi tar oss dit. Positivt är, och jag kommer nämna det mot slutet, att vi nyligen har säkrat upp finansiering genom att styrelsen har beslutat om en företrädesemission. Och den finansieringen som vi nu då, de pengarna vi nu då tar in kommer ta oss till lönsamhet 2026 så att vi sen kan stå på egna ben vad gäller kommersialiseringen i Europa. Om vi bara pratar kort om den sjukdomen som vi adresserar så är det så att multipelt myelom är obotlig. Det innebär att det behövs fler terapier. Och vilken typ av terapi är det då som behövs? Om ni tittar på den här bilden så har vi 3 experter som uttalar sig om att den typen av terapi som framförallt behövs, det är de sena linjerna. När patienterna kommer dit har deras tumörsjukdom blivit mer aggressiv. De har genomgått många behandlingar, de har fått många biverkningar och deras livskvalitet är ofta kraftigt reducerad men också deras förmåga att få terapier som påverkar immunsystemet är också reducerad. Och det är precis där vi kan göra skillnad med vår produkt Pepaxti. Och Pepaxti är en förbättrad cytostatika. Jag tror att många av er känner till att cytostatika är ett väldigt kraftfullt typ av läkemedel som i många fall kan kontrollera en tumörsjukdom men i många fall också är väldigt svår att tolerera. Och det är det som är det fina med innovationen bakom Pepaxti som faktiskt kommer från Akademiska och Karolinska här i Sverige. Man har designat en molekyl som tar sig in i de sjuka cellerna där den klyvs till större del och stannar också till större del i de sjuka cellerna. Det gör att man får den här effekten och kontrollen av tumören hos många patienter samtidigt som man får en bättre tolerabilitet.
Så vi ser inte håravfall, vi ser inte alls lika stora utsträckningar av mag-tarmbiverkningar, vi ser inte svampinfektioner och man ser inte ökad andel infektioner på det sättet som man gör med många andra läkemedel. Så en förbättrad cytostatika som kan ge effekt, men samtidigt då den tolerabilitet och livskvalitet som de här patienterna behöver i sena stadier av sin sjukdom. Om man tittar på det då, hur landskapet ser ut och det finns för andra behandlingar, så är det så att det utvecklas väldigt snabbt, vilket är väldigt bra såklart. Det kommer många nya terapier för de här patienterna, men de riktar sig främst mot de tidigare linjerna och när man kan fortsatt arbeta med att aktivera det egna immunförsvaret som kan ta kontroll över tumören. Precis som jag sa så är en obotlig sjukdom, så till slut kommer immunförsvaret inte vara responsivt eller tillräckligt responsivt. Dels för att ge effekt, men också dels för att man ska kunna tolerera den typen av behandling. Och det är då man ofta tar till cytostatika. Men historiskt sett med de äldre cytostatikan inte kunnat behandla patienterna så länge för att det är en för tuff behandling helt enkelt. Och det är där vi kan göra en väldigt stor skillnad. Så det finns 3 standardklasser av läkemedel som man använder i olika kombinationer först. På senaste år har det kommit immunoterapi som här kallas CAR-T, bispecifika antikroppar. Det finns ett par andra läkemedel där den ena terapin tyvärr blir tillbakadragen här i EMA på grund av negativ studiedata i senare linjer. Och så finns det en terapi som heter Selinexor som har varit svår att tolerera för de här patienterna i sena linjer och därför har man fått godkännande för tidigare linjer i kombination och rör sig mot det segmentet. Och det innebär att när man kommer till 4:e linjen och därefter, det finns en stor vilja från läkarna att behandla. Det finns en vilja från patienterna att få läkemedel, men alla är inte villiga att få så mycket mer biverkningar. Och det är där då vi kan erbjuda Pepaxti och göra en stor skillnad. För i övrigt så är det konventionella cytostatika man kan använda. Alternativt att man försöker med något man redan har provat tidigare i en ny kombination. Vår potential som bolag börjar i Europa. Det är i Europa vi har vårt fulla godkännande, vi har inga krav på vidare klinisk utveckling, utan det handlar om en kommersialiseringsresa. Men vi har också börjat inleda diskussioner för resten av världen. Vi är som jag sa ett litet bolag med våra rötter, vi står och går här i Sverige och vi tror det är klokast att vi fokuserar på det vi är bäst på. Och det vi är bäst på, det är kommersialisering i Europa, där vi har en bra bakgrund, vi är väldigt bra på hematologi och vi har ett bra nätverk i Europa. Vi har också väldigt bra nätverk med andra företag runt om i världen och vi tror att de är bättre än oss på att kommersialisera i andra världsdelar och därför går vi för partnerskap där. Sen har vi en pipeline och då har vi vidareutveckling av våra peptiddrogkonjugat som Pepaxti tillhör. Men vi har också en immunoterapiplattform som är fokuserad på NK-cellengagerare. Jag kommer nämna lite vart vi står och går med den. Men vad gäller vår pipeline så kommer vi även där söka partnerskap när vi ser att vi har tagit produkterna till ett stadie där vi kan generera värdefulla samarbeten. Om vi fokuserar lite på Europa då, som ju såklart är vårt huvudfokus just nu, så har vi delat in Europa i 4 faser. Och varför har vi gjort det? Jo, Europa består som vi alla vet här inne av många olika länder, många olika myndigheter och många olika subventionssystem. Subvention betyder ju att man får ett pris förhandlat och att stater eller försäkringsbolag går med och betala det här priset för att ge behandling till patienter som läkarna förskriver. Och vi har en ambition att komma ut så snabbt som möjligt på de olika marknaderna men samtidigt hålla en jämn prisnivå över Europa så att vi får betalt för vår innovation. Men såklart också sätta ett rättvist pris för de olika myndigheterna för i längden så är det alltid mest hållbart för alla olika parter. I fas 1 har vi de tysktalande länderna och Grekland. Vi har redan börjat sälja som sagt i Tyskland. Vi har förmåga nu att sälja i Österrike och vi säljer på individuell patientbasis i Grekland. Och anledningen till att vi gör det är att grekiska systemet sänker ofta priset väldigt kraftigt vilket påverkar övriga regionen. Men när man har ett läkemedel som adresserar en obotlig sjukdom så finns det en specifik myndighet i Grekland som om läkarna efterfrågar läkemedlet köper det från Tyskland och distribuerar det till patienterna. Och det är precis det som har skett med vårt läkemedel. För precis som jag beskrev vår produkt så är det på ett sätt en
patientvänlig produkt. Det vill säga man får inte så mycket biverkningar som man är van vid från andra läkemedel. Och man ger det dessutom en gång i månaden. Och vi hade väldigt många prövare som har varit våra studier i Grekland. Och de har efterfrågat vårt läkemedel baserat på den goda erfarenheten de fick och den goda effekten de fick till sina patienter. Så vi säljer helt enkelt baserat på ett behov i Grekland, fast på det tyska priset. Och det tycker jag är ett bevis på hur vi tänker. Vi tänker alltid, hur kan vi ge vårt läkemedel till patienter så att de får tillgång till det samtidigt som vi såklart bibehåller värdet och får betalt för vår forskning och alla investeringar som vi alla har gjort tillsammans som ägare i Oncopeptides. De övriga faserna, nästa fas har vi Spanien, Italien, Nederländerna, Norden och Irland. Och det jag sa i början var att vi ser fram emot att bli lönsamma 2026. Och då räknar vi att vi ska ha låst upp de här marknaderna och börjat sälja vid olika tidpunkter för att komma dit. Och om man tittar på vår plan vart vi står och går just nu, så är det så att just de här fas 2-länderna, de ligger i diskussion med myndigheter i olika stadier kring den värdedokumentationen som vi har skickat in för att kunna nå en punkt när vi går in och förhandlar pris. Och vad gäller Spanien så var vi väldigt glada att vi för ett kort tag sedan kunde säga att vi har fått ett positivt utlåtande och kommit överens om ett pris. Och det lyckades vi få på 5 månader. Och det ska man sätta i perspektivet att våra konkurrenter tog 2 år och 1 år på sig att förhandla pris. Och det är återigen ett bevis på att vi vet vad vi gör. Vi är duktiga på Europa, vi är duktiga på att sätta strategi för Europa och vi har rätt förståelse för de olika systemen i Europa. Så vad gäller Spanien så var vår initiala plan att kunna börja sälja där 2025, men nu ser vi fram emot att kunna börja sälja i Spanien redan andra halvan av 2024. Sverige och Frankrike. I Sverige så går vi inte in i det nationella subventionssystemet, det är för få patienter. Så i Sverige handlar det om att prata med och förhandla med regioner och återigen då baserat på att läkare ser behovet av läkemedlet. Och vi har ju, även om vi är i Sverige, så har inte vi arbetat så mycket i Sverige. Vi har inte haft så mycket studier i Sverige för vi var väldigt fokuserade på USA tidigare och de stora europeiska länderna. Men där har vi nu anställt en person som är ute och informerar om vårt läkemedel i Sverige och jag hoppas verkligen att vi kommer kunna de svenska patienterna till nytta. Och Frankrike har vi gjort en grundligare utvärdering för det har varit väldigt svårt för våra konkurrenter att komma in i Frankrike. Men nu har vi äntligen landat där i en strategi och vi ser fram emot att kunna skicka in vår värdedokumentation där snart. Hur gör vi det här då? Jag brukar säga det, jag är från Småland och jag tror mina kollegor ser att oavsett vad det finns för pengar tillgängliga så är jag alltid väldigt noggrann med kostnader och det tycker jag man ska vara. För det är ett ansvar man har att vara lika noggrann med kostnader som man är att fokusera på sin försäljning. Och det kan man ibland glömma bort, man tittar bara på försäljningssiffror men det är klart, vinsten blir mindre om man spenderar liksom onödigt mycket pengar. Det positiva för oss när vi fick vårt Europagodkännande, som också egentligen såklart var negativt, men något positivt man ska se möjligheter var att vi var väldigt få personer. Vi hade inte liksom en uppbyggd organisation utan vi fick börja från ett blankt papper. Och vi hade möjlighet att verkligen titta på vilken typ av resurs behöver vi vad. Sverige har lägre löner än många europeiska länder. Så vi sa att vi samlar all resurs vi kan nyttja över länderna samlar vi i Sverige. För det blir en lägre kostnad för oss. Den resursen vi behöver lokalt investerar vi lokalt och vi ser till att det är en riktigt bra resurs så att vi kan vara väldigt effektiva. Så vi har byggt en global modell, det vill säga global, lokal modell där vi verkligen samarbetar väldigt nära med varandra mellan Sverige och de europeiska länderna. Vi har en låg kostnad för sålda varor, vi har en bruttomarginal på över 95%. Och om man tar bara Nederländerna som ett exempel så räcker det med att vi har 2 anställda i Nederländerna. Såklart då med support från svenska huvudkontoret för att rulla runt den marknaden. Vi har, givet att vi har så låga landspecifika kostnader så har vi också väldigt hög EBITDA-marginal när vi väl uppnår peak year sales på över 50%. Och vi ser att vi uppnår
peak year sales runt år 3 i varje land. Kort om vart vi ska härnäst, för det är klart att även om vi ser att Europa kommer vara vår grund så vill vi ju bygga vidare företaget. Och precis som jag har sagt så fokuserar vi på partnerskap i resten av världen. Vi är i diskussion med Kina och Japan som vi ser är 2 väldigt lovande marknader där vi både har börjat diskutera med regulatoriska myndigheter men också med potentiella partnerbolag. Och sen så ser vi över vart vi kan gå vidare med den grekiska modellen, det vill säga patientförsäljning. Och anledningen till att vi ser över det för och faktiskt nyligen har annonserat ett partnerskap för Mellanöstern och norra Afrika. Det är därför att det är ett sätt att komma in på en marknad relativt fort, att se på hur stort behovet är och underlätta för senare regulatorisk godkännande och vidare access till marknaden. Så det är ett första steg. Istället för att vänta flera år så kan man se försäljning inom ungefär ett halvår. Och även om potentialen i början inte är lika stor så kan man börja och bygga upp potential och efterfrågan som sen leder då till en mycket större potential över tid. Och den här typen av modell ser vi över. Vi har gått in i ett partnerskap här med ett bolag som heter Vector som tillhör något som heter World Orphan Drug Alliance. Och de har väldigt många små bolag kopplade till sig som är specialiserade på det här. Så vi ser även över möjlighet i andra regioner runt om i världen. I vår pipeline så har jag precis som vi sa 2 olika plattformar. En som är fokuserad på NK-cellengagerare. NK-cellengagerare är ett sätt att arbeta med immunförsvaret som inte ännu är kliniskt bevisat. De flesta immunoterapier bygger på T-cellsengagemang. Så det här är ett outforskat område där det finns en hel del intresse och stor potential. Och potentialen ligger framför allt i skillnaden då mellan T-celler och NK-celler. Och hypotesen kring att NK-celler skulle kunna ge en mer tolerabel behandling och kan undvika de här starka immunreaktionerna som man kan få via T-celler. Där håller vi just nu på att välja vår första kandidatdrog. Och sen så har vi också fler molekyler i vår peptiddrogskonjugatportfölj, OPD5 och OPDC3. Och där finns möjlighet att också gå utanför multipelt myelom. Så vi har preklinisk data på både fasta tumörer men också andra hematologiska åkommor som man skulle kunna utveckla dem för i partnerskap. Och båda de produkterna ligger nära klinik, det vill säga att man går in och börjar studera i människa. Precis som jag sa så har vi nyligen gått ut och annonserat en företrädesemission som styrelsen har tagit beslut om. Den är fullt garanterad och vi annonserade villkoren igår. Vi tar in 314 miljoner som är fullt garanterade och de här pengarna kommer att ta oss till lönsamhet år 2026. Och nästa steg där är att vi har en extra bolagsstämma nästa vecka. Så om det är så att man inte är aktieägare och vill gå in i bolaget så kan man göra det antingen innan 15 april alternativt att man köper teckningsrätter på börsen då mellan 19 till 29 april. Och om man är aktieägare så handlas då med teckningsrätter mellan 19 till 29 april. Så för att summera så arbetar vi med att adressera en obotlig sjukdom och hjälpa patienterna i sena stadier som har väldigt få behandlingsalternativ. Vår nuvarande marknadspotential är beräknad till 1,5 miljarder svenska kronor. För den europeiska marknaden. Och vi har börjat sälja och så frön i Tyskland och Grekland med vidare utrullning nu de kommande år för att ta oss till att bli en lönsamt företag 2026. Då vi kommer sälja för runt 400 miljoner kronor. Så med det så skulle jag vilja säga tack så mycket för er uppmärksamhet och öppna upp för frågor. Ja. Jag börjar. Ja. Ja, det går ju ändå inte att gå förbi händelserna i USA senaste åren. Det var bättre du sammanfattar än jag, men om vi tar formatet är ju att för några år sedan fick ni godkänt för behandling i USA, supplyade USA-marknaden och sen
ändrade sig FDA, ni överklagade, men de stod på sig med att de ville stå fast vid sin ståndpunkt som var att dra tillbaka behandlingen. Ska du prata lite om det? Det kan jag göra. Jag har en lång karriär på AstraZeneca och kom faktiskt till Oncopeptides augusti 2020 för att förbereda lanseringen och lansera i USA. Så jag var en del av den amerikanska ledningsgruppen då på den tiden. Och vi hade ju precis som du säger fått ett accelererat godkännande, det vill säga baserat på vår fas 2-studie. Och ett sådant behöver alltid konfirmeras av fas 3-studie. Och den här fas 3-studien kom då i maj 2021, den heter Ocean-studien. Och det den visade var att vi fick positivt resultat på studien i stort. Den liksom första mätparametern man tittade på var progressionsfri överlevnad. Men liksom, totala överlevnadsresultatet hade en negativ trend. Och det här gjorde att de amerikanska myndigheterna i en miljö där de var väldigt kritiserade för att bara låta accelererade godkännande vara utan att konfirmeras, ganska kraftfullt gick ut med en säkerhetsvarning på vår produkt utan att egentligen liksom veta vad det var för eventuellt liksom säkerhetsrisk. Men det är så de gör och det är så de gör enligt sin process. Så. Det här satte oss i en väldigt svår situation. Vi var tvungna att montera ner bolaget som du säkert känner till och inledde då en analys, väldigt noggrann analys av vår data och process som vi nu har avslutat. Och bara att bygga upp ett lager tog ni stora kostnader på? Ja, det är klart. Det tar ju jättemycket tid, energi och kostnad att bygga upp en kommersiell organisation, en lager och så. Men det som hände var att det vi fann i vår fas 3-studie var att den jämförande armen som vi hade då valt utifrån den godkända indikationen, den visade sig vara väldigt heterogen. Och med heterogen betyder det då att vissa grupper har en typ av resultat och andra grupper har en annan typ av resultat. Så när vi tittade på det så visade det sig att pomalidomid, som var den jämförande armen, hade 8 månaders överlevnad i äldre patienter och 32 månaders överlevnad i yngre patienter. Och för er som inte är bevandrade inom naturvetenskap, om jag ska förklara det här, så vill man ju ha en jämförande arm som är så här, för då kan man säga är min produkt bättre eller en sämre. Men nu hade vi en jämförande arm som var så här. Men då är det väldigt svårt att säga, är min produkt som jag jämför med, oavsett hur den går, liksom, är den bättre eller sämre? Ja, det beror ju på vilken subgrupp man tittar i. Och när vi upptäckte det här så gick vi först till EMA och sa, tycker ni att vi ska fortsätta processen här givet hur FDA har reagerat? Och de sa absolut, vi har ju guidelines för den här situationen. Och det var så vi fick vårt fulla godkännande i Europa. FDA sa däremot, vi är inte villiga att frångå vår accelererade godkännande process. Ni har fått en indikation, ni kan inte konfirmera just den gruppen patienter. Vi vill inte uppdatera den, utan då får ni göra om liksom hela ert utvecklingsprogram. Och därför bestämde de sig för att dra tillbaka. Så att i kort, om man ska säga väldigt, väldigt kort, så är det olika typer av regulatoriska processer där vår data passar liksom olika bra in, helt enkelt. Jag kom så långt att jag läste, det var ju ändå ganska nyligen, jag tror i oktober var det en enda specialist som gav rekommendation till FDA och sa, ja men det är ändå skillnad på Progress Free Survival, PFS, och Overall Survival, OS. Så vi tycker det är bäst att avstå. Sen sades det, nu bryter jag mot en sak här, man ska inte fråga en sak man inte har ett hum om svaret på. Men en av era äldre större investerare sa till mig att det skulle vara så dyrt och ta så lång tid att rättigheterna på behandlingen skulle vara nära sin slutfas och det är därför det är bäst för er att släppa USA. Ja, om det skulle, för att vi vet ju att vår produkt fungerar och vi vet ju precis vad vi skulle göra för studier för att ta då Pepaxti till den amerikanska marknaden. Men i och med att den här processen har ju dragit ut på tiden, det gör att vi har förlorat patenttid och kommer inte ha så många år av marknadsexklusivitet på just den produkten om vi går tillbaka. Och givet att vi har andra produkter i vår pipeline, precis som jag sa, som vi faktiskt kan arbeta med för amerikanska marknaden, fast vi kommer göra det i någon typ av partnerskap,
så fokuserar vi nu helt enkelt på att se hur kan vi ta en av våra pipeline-produkter till den amerikanska marknaden. För det är något som vi vet är sant är att det finns ingen annan pipeline som har den typen av produkt vi har. Det är väldigt sexigt att arbeta med immunoterapi. Vi är också skyldiga, vi gör också det. Det är inte så sexigt att arbeta med att förbättra cytostatika. Men det behövs. Patienterna behöver det i slutet av dagen. Det finns massor av patienter i USA och vi har ju faktiskt fortfarande några ihärdiga läkare där borta som beställer och ber om godkännande från USA patient för patient. Och det får de än så länge och vi har distribuerat till USA liksom, än så länge. Men, så vi vet så här, behovet finns. Vi vet också att det blir inte bästa värdet för ägarna av bolaget eller ens liksom för patienter och läkare och så vidare om vi utvecklar en produkt som går av patent alldeles för fort. Utan vi fokuserar på vår pipeline där. Men nu är USA och Europa ensamma om att vara oense om behandlingen. USA säger det här måste in nya data och Europa säger det här är en bra behandling, den är godkänd. Egentligen så är det så att de inte är oense. För om man läser svaret från FDA så säger Peter Mark som utvärderade, vi godkände på en indikation, den kan inte konfirmeras. Det håller vi med om eftersom vi hittar den här subgruppen då. Europa godkände på en annan grund och de får stå liksom för sitt godkännande. Så jag skulle inte säga att de är så oense i sina principer, men vi har gått in i olika regulatoriska processer. Och olika följder för Oncopeptides del. Absolut. Ja. Om vi då flyttar till Europa så har ni ju nu hoppar lite grann här, men ni har börjat och gått ut med ett tufft mål. Ni säger 400 miljoner kronor i försäljning här, va? 2026. Men är det årstakt från och med kvartal 4 2026 eller är det 400 miljoner under 2026? Helåret 2026. Ska nå 400 miljoner, det är ert mål. Ja, är det korrekt? Det är inte en vision, det är ett mål. Det är ett mål. Det finns det är ett löfte antar jag. Det finns väl underbyggda planer för att komma dit. Och vi har ju satt det målet baserat på omsättning för att se när kan vi nå lönsamhet. Ja, just det. Då, om vi verifierar det här på ett annat sätt så kan vi väl, jag skulle vilja räkna lite de antal aktiva behandlingar som behövs för att nå 400 miljoner. Och då gjorde jag som jag brukar, eftersom jag inte vet något själv. Fråga ChatGPT. ChatGPT sa 51 000 diagnostiserade med multipelt myelom i Europa 2022. Nu kollar jag med dig så det är inte helt fel. Ja, just det. Men sen, ert godkännande sen är ju bara i sista fasen när cancern har progressat. Och till och med står det på ditt chart där att cancern ska ha progressat, det ska vara fas 4 och det ska finnas få alternativ kvar. Det låter ju väldigt sent. Vad beror det på och kan det komma att ändras och hur många är i den gruppen som ni kan adressera? Vi har tittat på vart är behovet störst för vår produkt. Jag har lanserat väldigt många läkemedel under min AstraZeneca-period i massa olika sjukdomsområden. Stora bolag satsar ofta väldigt stort och brett. Det är nog rätt för stora bolag som har väldigt mycket pengar att investera. Små bolag tycker jag behöver tänka till. Vad är smartast? Vart kan vi få ut största värdet för våra ägare och såklart också för patienter. Och i sena linjer så är det så att patienterna har progrederat som du säger, men de behandlas fortfarande. För hematologer är väldigt villiga att fortsätta behandla patienterna om man hittar en tolerabel behandling. Och multipelt myelompatienter behandlas ju upp till 8-9 linjers behandling och vi är från efter 3 linjers behandling. Så man kan börja med vår produkt i 4:e linjen. Så det finns fortfarande många linjer att använda vår produkt i. Det är en växande population som kommer dit. I och med alla nya immunoterapier så lever patienterna längre och det kommer fler patienter till de sena linjerna än tidigare då man dog kanske mycket tidigare i förloppet. Så på så sätt så växer populationen väldigt mycket i de sena linjerna. Och det är väldigt få läkemedel som lanseras och fokuserar på dem. Alla rör sig mot de tidiga linjerna så det är ett marknadsföringskrig kan man säga i de tidiga linjerna.
Medan vi blir ganska liksom ensamma lämnade kvar i de sena linjerna. Och det innebär att vi kan ju ha en väldigt fokuserad strategi och ta en väldigt stor andel i de sena segmenten med väldigt tydlighet kring vilka patienter som passar för oss. Men de är på väg att dö? Det är ju en obotlig sjukdom, så det är klart. Men precis som jag sa så behandlas ofta multipelt myelompatienter till linje 8-9. Så att det är inte så att alla dör i linje 5, alltså precis efter man använt vår produkt, utan de kan leva många år efter man också har fått vår produkt. Och om man tittar på storleken av den populationen, 51 000 är diagnostiserade med multipel myelom 2022. Hela europeiska populationen blir ju äldre. Det här är en sjukdom som man får runt 70 år, så det är klart att den siffran kommer öka. Så får man bra läkemedel till en början, då ökar siffran i senare linjer. Så tidigare har det legat runt att man säger att men kanske runt så här 30% är kvar i senare linjer. Jag skulle tro att den liksom kommande 5-årsperiod går upp till 40%. Och det är också lite olika marknader, hur bra tillgång man har till läkemedel och så vidare. Du tänker inte ge mig hur många aktiva behandlingar ni behöver för 400 Jag kommer inte miljoner. ge dig hur många aktiva behandlingar du behöver för 400 miljoner. En gissning blir ju 1000 kanske, någonstans där. Jag skulle säga så här, det som spelar in kan jag ge dig, det är ju hur många patienter som kommer till fjärde linjen. Sen är det ju vad du har för pris. Priset varierar mellan alla olika marknader. Och sen så är det ju hur många behandlingscykler får varje patient. Och i vår modell som har räknat ut de här 400 miljonerna och den här marknadspotentialen som är en väldigt så här realistisk marknadspotential. Det är ju inte värdet på marknaden eller så, utan den är anpassad efter vårt segment. Där har vi lagt 4 cykler, alltså att man säljer 8 vialer av Pepaxto till varje patient i snitt. Sen vet vi att vissa svarar ju förstås inte. Vi har inget läkemedel som 100% svarar på, utan vissa svarar inte, medan andra kommer gå mycket längre. Men det är nog den datan jag kommer ge dig. En fråga från publiken. Jag förstår att jag inte får något svar, för min fråga var nämligen, när ni har prisförhandlat färdigt i Europa, vad blir då snittbehandlingen på årsbasis för en patient? Du menar kostnaden? Ja. Ja, precis. Det kan jag faktiskt inte svara på, därför att jag vet ju inte var vi landar i våra olika förhandlingar. Men det jag kan svara på är ju vart vi ligger idag då. Idag har vi förhandlat pris i Tyskland. Där kostar en behandling 7 058 euro per månad. Och sen kan man ta det då i snitt gånger 4, så har du vad vi räknar för snitt kostnad för en patient i Tyskland just nu då. Och det är ju ett snitt. Det är ju inte vad som alltid händer, för att vi har en patient som är på sin 11:e cykel. Det tycker jag är fantastiskt. Jag blir alltid lika glad när den där beställningen kommer in, för då vet jag att den här kvinnan fortfarande lever och mår bra för vår produkt. Och sen finns det de som kanske bara får en behandling och så ser man att nej, det här var inte rätt behandling. För det är klart att alla patienter svarar inte på alla behandlingar. Men i Tyskland var siffran 7,4, 28 000 euro, 300 000. Mm. Ja, det var ett svar. Men det var Tyskland det kan Ja. diffa. I Grekland kan det bli något Exakt. annat. Ja. Det kan bli andra rabatter i andra länder och så. Mm. Men det är ju en indikation hur det ser ut i Tyskland i alla fall. Och sen min andra fråga har du också svarat på, nämligen linje 4 och senare tillräckligt stora för att ni tänker befinna er där under överskådlig tid, snarare än att försöka migrera mot tidigare linjer. Mm. Vi kommer fortsatt befinna oss där, och det är en analys vi har gjort baserad på hur ser landskapet ut, både i förhållande till vilka andra alternativ finns, men också i förhållande till hur utvecklas priset om man rör sig mot tidigare linjer. Och då får man tänka på, troligtvis sjunker priset när du rör dig mot tidigare linjer. Kan du ta så stor andel patienter och hjälpa så många patienter så att det är värt att göra det, med de såklart utvecklingskostnader och så vidare. Eller är det smartare att faktiskt stå kvar där du kan ta en stor andel patienter och bibehålla ett högre pris? Ja, intressant. Mycket enkel fråga. Den här prisförhandlingarna, jag vet att Tyskland de är väldigt priskänsliga och jagar kostnader hela tiden. Hur länge gäller det här priset? Det gäller, ja precis. Det är en jättebra fråga, för att både i Tyskland och andra länder så kan det vara så att man omförhandlar. Oftast triggas de omförhandlingarna av att man når vissa tak. Och de taken är högt satta, för de beaktar ju alla olika produkter, även de som
fosolida tumörer, bröstcancer och andra vanligare cancerformer. Så vi ser just nu inte omförhandling av priset kommande tid. Kan jag stå här och svära på det? Nej, det kan jag inte, därför att myndigheter ändrar hela tiden sina principer. Men enligt liksom all vår kompetens och våra beräkningar och hur vi följer det tyska systemet så ser vi inte att vi behöver omförhandla det priset inom närmaste tid. Ja, kort fråga ekonomiskt då. Om vi tar emissionskursen 2,60. Den ligger ju klart under den kurs som har varit de sista 3 månaderna. Det är ju en rabatt på kanske 60% någonting. Vad är orsaken till att ni sätter en så låg kurs på det? Det här är ju metoderna bakom en företrädesemission som konkluderar den kursen. Jag sa i början att jag är legitimerad apotekare. Så tro mig, det är en hel egen vetenskap, finansiell vetenskap hur man sätter de här kurserna. Men det jag kan svara på, jag kan inte svara exakt liksom, hur modellerna ser ut som man räknar ut. Men det jag kan svara på är att vi har ju en fullt garanterad emission och vi har en rabatt liksom, på vår kurs som ligger i linje med vad man ofta ser. Så det är inte så att vi har rabatterat upp vår emission eller behövt rabattera upp vår emission mycket, mycket mer än i andra företrädesemissioner. Utan vi ligger i linje med vad man brukar göra helt enkelt. Jag vet att ni har, vi är sådär förtjusta i garanter här ska du veta. Externa garanter är oftast lika med garanterad kursnedgång, tyvärr för de säljer ut. Men nu när jag sa det ska jag hjälpa er lite grann. Ni har ju Health Cap inne som storägare och de tecknar sin andel och garanterar en andel också. Yes, eller hur? Och det är väldigt bra för så de är väldigt långsiktiga. ökar sitt ägande i Oncopeptides. Så är det. Och även Redmile som är en storägare står fast vid sitt ägande och sådär. Och sen hoppas vi ju att så många aktieägare som möjligt går in och tecknar sina rätter och stannar kvar med oss och ser potentialen i vårt bolag. Så att då behöver man inte ta in så många garanter. Men för oss var det också viktigt utifrån att stabilisera upp bolaget som har varit på en berg- och dalbana verkligen senaste åren. Att hitta ett sätt där vi inte behöver resa pengar varje år utan där vi faktiskt kan ta oss till lönsamhet och bli ett stabilt bolag. Och det ser jag väldigt mycket fram emot. Kommer det räcka till 26? Ja, det kommer det göra. Sen behöver det ju ticka upp en hel del också när ni nu, som man ropar får man svar. Det är ju bra att ni har gått ut och satt ett mål och när man räknar på patienter och vad behandlingarna kostar så ser det ju fullt möjligt ut att även dubbla det också för den delen. Men det är mycket osäkerhet och så vidare. Men ni behöver ju en resa och det kommer att bli fokus på ert resultat. Så ni släppte försäljningssiffran på Q1 2024 som var 5,1 miljoner. Ja. Precis. Vi har precis bara sått ett frö. Vi har precis liksom förhandlat pris, fått en organisation på plats i Tyskland. Vi har ju inte börjat sälja i Spanien ännu. Vi har inte börjat sälja i Italien. Så det är klart, jag ska inte stå här och säga att det är lätt. Det är aldrig lätt att lyckas. Det krävs mycket hårt arbete och kompetenta personer. Men vi har ett väldigt engagerat team och vi har rätt kompetens. Ja, just. Så att, Sen är det ju lätt att räkna ut 400 miljoner per kvartal. Det blir 100 miljoner per kvartal. Men det var någonting som var dåligt med Q1 också va? Det var influensasäsong så att det är något lägre. Ja, precis. Som vi har pratat om så har ju vi, dels så administrerar man ju vår behandling en gång i månaden. Generellt sett, men man kan skjuta på behandlingen om patienten är infekterad eller inte bör komma till sjukhuset. Och det påverkar under första kvartalet. Och hela multipel myelommarknaden och liksom de produkterna som används i sena linjer ser vi liksom totalt sett har en lägre volym i Q1. Du får sista frågan till Oncopeptides. Eftersom inga behandlingar är botande, är det någon som har tänkt sig, och det kanske inte ens är möjligt, man klipper till med alla olika behandlingar i en smäll och ser om man slår ut sjukdomen? Smart tänkt, ja. Det är de som har tänkt det. Det kom data på kongressen från American Society, alltså hematologisällskapet i december presenterade man. Om man tar alla 4 olika grupper av läkemedel som finns
och klipper till liksom i första linjen, vad händer? Och jämför det med 3 läkemedel. Och man såg att man fick ett bättre resultat, men det ligger fortfarande på svar på runt 64%. Och runt 64%. Och man har ju haft hopp om att sen är den datan omogen, så att det är absolut så att det är lyckosamt att kombinera upp. Men vad gör det för oss då? Ja, men det gör ju att man använder upp sina behandlingar mycket tidigare och behöver nya typer av behandlingar mycket tidigare. Så vi står fast vid liksom att det är väldigt bra såklart att patienterna kan leva längre i tidigare linjer. Och vi lever ju i snitt längre över Europa, men det kommer fortfarande finnas behov. Sen så har man ju siktat på att kunna bota multipelt myelom med till exempel CAR-Ts. Men det har ju visat sig inte är fallet. Så det har liksom varit ett hopp man har pratat om på kongresser och så, men det visar sig ju inte är fallet. Spännande, och tack för att ni kom hit och presenterade. Du får en applåd till. Tusen tack. Tack så mycket. Ni har även från Oncopeptides David som sitter där nere. Vinka. Om ni mejlar bolaget så är det stor chans att det är du i andra än på mejlet, va? Ja. Tack. Tusen tack. Tack. Då kan